Det är inte bara premiär för gäddfisket och abborrfisket 2018. Det är även premiär för min titantia. Nej, till Titan. 10,5. Det ska bli kul. Det är en väldig skillnad faktiskt på Slöje 13, Propel och 10. Svårt att se kanske, men bara skråformen där. Det ska bli riktigt kul. Jag vet inte hur jag ska göra, om jag ska använda, göra på nya paddelhållare. Eller om jag kommer vara nöjd med den här varianten. De kommer undan väldigt, väldigt bra, men ibland vill jag få fram paddeln väldigt fort. När det är grunt så tar jag bara upp trampsystemet och går över till paddel. Och då vill jag att det ska ta 3,7 sekunder när jag tävlar. Så vi får se. Första turen i Titan 10,5. Jag är supernöjd. Stor skillnad mot Slöje 13. Den här passar mig perfekt. Sticker åt sidorna snabbt. Jag vill köra prickskytte på gös med den här. Och det kommer den passa perfekt till. Svänger väldigt bra. Snabba girar. Slöje 13 är ju mer som en prom. Bara tuffa på. Så, jag är supernöjd. Svanarna har årsmöte. Jag tror han säger att ni svångsvarare, ni har kommit fel. Eller är det kanadagässen som har bokat den här ön? Det lär inte skrämma fiskarna. Ja. Åh, vilket hugg. Vilken gädda. Jävlar. Växlar. Nej, när du backar. Du sa att du inte hade några backspeglar. Ja. Korta intryck på Titan 10,5. Jag är mycket nöjd. Här har jag en upphällningsplats för kaffe. Transportläge, kaffe här. Kaffetermos, vatten där, jättebra. Jag trodde det skulle vara lite sämre att få fram padden, men det funkar faktiskt ganska bra. Som native landinger ligger lite i vägen. Och nu är det spön och grejer. Men här så drar man paddeln bakåt bara. Så funkar det bra för oss den. Spöhållare. Eller spöhållare. Spöhållare. Kaffe. Det är mycket bra för verktyg. Det gillar jag. Den reagerar sjukt snabbt på girarna. Så vrider man bara lite på rodret så kommer den direkt. Det gillar jag skarpt. Sån här kajak jag vill ha. Det är det här tuffa jobbet. Det är jävligt tufft när man är ute och fiskar. Ja. Kajak. Väldigt god vanilj. Oh. Bra med socker på också. Han gör omtag. Han är lite ringrostig. Det var ett tag sedan. Nu tror Roger också att han kan låsa fast kajaken här på berget, att den ska läggas till där. Medan han under 4 minuters tid tar sig ur kajaken. Behöver du hjälp? Jag kan hålla i här. Ja, paddla en Titan 10. Det var alldeles utmärkt. Igen.
Kändes bra.